Lektion 1. Påverkan är viktig. Det är anmärkningsvärt att veta hur mycket de har påverkat oss. Jag håller helt med. Det är absolut nödvändigt att vi börjar arbeta med det snart. Hänvisar vi till projektet vi diskuterade förra veckan? Ja, exakt. Deras insikter kan verkligen lyfta våra idéer. Jag föreställer mig att tillämpningen av deras koncept verkligen kommer att ge fruktbara resultat. Visst, ju fler perspektiv vi införlivar, desto rikare blir projektet. Jag måste erkänna att jag är ganska angelägen om att se vart denna samarbetsenergi leder oss. Precis som jag. Ska vi sätta en tidsplan för våra möten för att säkerställa framsteg? En fantastisk idé. Regelbundna incheckningar kommer att hålla vår motivation hög. Lektion 2. Navigeringslås. Vatten skulle komma in i slussen och lyfta båten ytterligare 10 eller 15 fot. Det låter fascinerande. Hur fungerar hela processen? Det är ganska enkelt faktiskt. Låset fylls med vatten tills nivåerna utjämnas. Jag kan bara föreställa mig hur det känns att uppleva det plötsliga lyftet. Det är spännande, och du skulle inte tro hur effektivt det är. Effektivitet är nyckeln i resor. Jag undrar hur många båtar som går igenom varje dag. Tusentals skulle jag uppskatta. Det är en upptagen operation. Jag antar att alla vill njuta av det öppna vattnet så snart som möjligt. Verkligen. När de väl är upphöjda öppnas dörrarna och båtarna går vidare som en parad. Lektion 3. Flygobservationer. Det är jättebra. Hade du en smidig flygning? Ja, flygningen var anmärkningsvärt bekväm, men tjänsten saknades lite. Det är olyckligt. Vad hände? Väl, flygvärdinnorna fanns ingenstans att hitta på ganska lång tid. Jag förstår. Det är alltid nedslående när tjänsten inte uppfyller förväntningarna. Exakt. Jag lyckades dock överleva med en bra bok och snacks. En förnuftig strategi. Vilken bok valde du att fördjupa dig i? Jag valde en spännande mysterieroman, vilket hjälpte till att fördriva tiden trevligt. Mysterier kan verkligen få flygningar att zooma med som sekunder. Lektion 4. Spårutflykter. Perfekt. Det finns en vacker stig i närheten. Fantastiskt! Vilken tid ska vi träffas för att utforska det? Vad sägs om att vi samlas 9 på morgonen? Det låter fantastiskt. Jag ska se till att ta med mycket vatten. Ett klokt val. Hydrering är avgörande vid vandring. Dessutom ska jag packa några energibarer för ett snabbt mellanmål. Utmärkt. Ingenting vitaliserar en som ett gott mellanmål på spåret. Exakt. Känner du till spårens svårighetsgrad? Jag har hört att det är måttligt med några branta lutningar. Lektion 5. Balansera arbete. Ja, men det är svårt att säga nej till extra arbete. Jag förstår helt. Jag vill inte göra någon besviken heller. Det kan vara ett ganska dilemma när ansvaret hopar sig oväntat. Verkligen. Att balansera arbete och personlig tid kräver strategi. Hur hanterar du vanligtvis sådana situationer? Jag försöker prioritera mina uppgifter och delegera när det är möjligt. Ett klokt tillvägagångssätt. Delegering kan lindra ett betydande tryck. Exakt. Det är viktigt att inte drunkna i ansvar. Har du några tips för att upprätthålla en sund balans mellan arbete och privatliv?
Lektion 6. Hockeyinställningar. Du måste hålla pucken från att gå in i nätet. Min syster och hennes vänner gillar inte riktigt att spela hockey. De skulle hellre välja fotboll. Fotboll har sin charm, utan tvekan. Vad tycker de är tilltalande med det? De tycker om lagarbetsaspekten och den ständiga rörelsen. Det är vettigt. Hockey kan vara ganska intensiv med sin snabba takt. Ja, och det finns också rädslan för att bli träffad av pucken. Det är sant. Säkerhetsproblem kan avskräcka vissa från att ta upp sporten. Exakt. Fotboll verkar mindre skrämmande för dem. Kanske en dag de kommer att ge hockey en chans. Lektion 7. Skapa projekt. Hantverk kan omfatta allt från att göra smycken till hemdekorationer. Verkligen. Möjligheterna är praktiskt taget oändliga. Vilka projekt vill du utforska? Jag har alltid varit fascinerad av ljustillverkning. Det verkar ganska terapeutiskt. Det låter avslappnande. Har du undersökt processen än? Jag har tittat på det lite. Enbart dofterna är ganska lockande. Du kan skapa unika blandningar som återspeglar din personlighet. Exakt. Personliga ljus kan också vara härliga presenter. Vilken fantastisk idé. Jag föreställer mig att skapa anpassade etiketter för dem också. En underbar touch. Det skulle höja hela upplevelsen. Lektion 8. Fräknar och rött hår. Jag märkte att du verkar lite nere idag. Är allt okej? Jag kan inte låta bli att känna mig självmedveten om mitt röda hår och fräknar. Varför är det så? Många skulle betrakta sådana funktioner som vackra. Vacker. Verkligen. Jag känner mig ofta som en vandrande annons för en solbränna. Jag tror att unikhet är något att omfamna. Omfamna. Jag trodde att det var något att gömma under en hatt. Du liknar mycket en solnedgång, levande och fängslande. En solnedgång. Det är ganska poetiskt. Men folk brukar inte komplimentera solnedgångar på kaféer. Kanske tar de sig inte tid att uppskatta dem som de borde. Lektion 9. Morgon mindfulness. God morgon! Har du någonsin provat meditation eller mindfulness tidigare? God morgon! Jag har hört talas om dem, men jag har aldrig försökt. De kan vara ganska fördelaktiga. Tänk dig att börja dagen med lugn snarare än kaos. Kaos verkar vara mitt standardläge. Hur uppnår man detta lugn? Det börjar med bara några minuters fokuserad andning. Andning verkar enkelt nog, men är det så effektivt? Överraskande, det är det. Det grundar dig, som ett starkt träd i en storm. Jag antar att ett träd inte blåses bort lika lätt. Exakt, plus du kanske upptäcker att ditt sinne känns tydligare efteråt. Lektion 10. Natursköna vyer. Har du hört talas om det spektakulära landskapet i det nya vandringsområdet? Jag har sett några bilder. Kanjonen ser djupt räfflad och ganska lockande ut. Det är helt hisnande. Sjön där är helt enkelt pittoresk. Man kan kanske säga att naturen har sin egen konstnärliga känsla. Verkligen. Naturen verkar vara den bästa konstnären. Jag undrar hur många människor snubblar över sådana dolda pärlor. Många, föreställer jag mig. Vissa människor söker skönhet på oväntade platser.
Det är sant. Jag antar att jag snart måste ge mig ut på ett äventyr. Du kommer inte ångra det. Det kan vara höjdpunkten på ditt år. Lektion 11. Vikten av kommunikation. Jag har reflekterat över hur viktigt det är att prata med människor innan de pratar med dig. Det är en spännande tanke. Varför tycker du att det är viktigt? Att öppna konversationen själv kan skapa en välkomnande atmosfär. Jag hade inte övervägt det. Det kan förhindra missförstånd. Exakt. Om man väntar på andra kan han missa möjligheter. Det är en värdefull lektion. Vad inspirerade din reflektion? Att bevittna bra erbjudanden utvecklas just för att någon inledde konversation. Fascinerande. Det verkar som om förtroende verkligen är nyckeln. Visst, en vänlig hälsning kan sätta tonen för det som följer. Lektion 12. Charmiga främre verandor. Jag har fått några tips för att göra din veranda charmig och inbjudande. Det låter förtjusande. Vilka tips har du? Börja med levande blommor. De skapar ett varmt välkomnande. Jag uppskattar blommans skönhet. De lyser säkert upp alla utrymmen. Dessutom inbjuder ett mysigt sittplatsarrangemang människor att dröja kvar. Jag måste hålla med. En härlig sittplats kan få en att känna sig hemma. Slutligen, överväg lekfull inredning som vindklockor. De ger glädje. Sådana detaljer ger verkligen karaktär till en veranda. Det blir inte bara ett utrymme utan en upplevelse. Lektion 13. Flexibilitet och välbefinnande. Jag har funderat på hur flexibel kan förhindra skador. Flexibilitet. Det verkar mer av ett fitnessproblem än en daglig nödvändighet. Tvärtom, flexibilitet kan avsevärt förbättra det allmänna välbefinnandet. Vänligen utarbeta. Hur undviker man skador genom flexibilitet? När en person är flexibel kan kroppen anpassa sig bättre till rörelser. Jag förstår. En flexibel kropp kan motstå stress bättre. Exakt. Tänk på det som rustning som låter dig böja snarare än att bryta. Det är en slående analogi. Jag skulle kunna använda en del av den rustningen själv. Flexibilitet kan vårdas genom enkla sträckor varje dag. Lektion 14. Tips för insiderresor. Jag tror att det är viktigt att genomföra forskning i förväg för att resa. Jag håller med. Det förbättrar upplevelsen avsevärt. Vad föreslår du? Först, kontakt med lokalbefolkningen kan ge värdefulla insidertips. Det är en fantastisk idé. Lokalbefolkningen känner vanligtvis till de bästa platserna som turister saknar. Exakt. De kan rekommendera dolda pärlor för mat och underhållning. Har du någonsin använt den här metoden på dina resor? Ja, under min senaste resa tog en lokal mig till ett pittoreskt café med de bästa bakverken. Nu låter det härligt. Vad lärde du dig mer av lokalbefolkningen? De informerade mig också om kulturella nyanser som gjorde min vistelse roligare. Lektion 15. Vänlighet föder vänlighet. Jag frågade nyligen någon om livslektioner. Och hon sa något djupgående. Berätta, vad var kärnan i hennes visdom? Hon uppgav att om man är bra mot människor, de kommer att återgälda vänligheten. Det är en härlig känsla. Det främjar positivitet i interaktioner. Verkligen.
Det uppmuntrar en cykel av goodwill som kan lyfta hela samhällen. Jag tror att det är en grundläggande sanning i mänskliga relationer. Absolut. Världen skulle kunna använda mer vänlighet, skulle du inte hålla med? Absolut. Det är uppfriskande att erkänna sådana enkla men ändå effektiva principer. Kanske borde vi utöva denna uppfattning vart vi än går. Lektion 16. Förbättra marknadsföringsstrategier. Jag tror verkligen att vi är på rätt väg för att förbättra vår marknadsföring. Jag delar den känslan. Vilka specifika strategier har du i åtanke? Jag tror att fokus på engagemang i sociala medier kan ge fantastiska resultat. Sociala medier är verkligen ett kraftfullt verktyg för att nå olika målgrupper. Att lägga till interaktivt innehåll kan öka vår synlighet ytterligare. Det är en utmärkt poäng. Människor älskar att engagera sig med iögonfallande innehåll. Dessutom bör vi överväga att samarbeta med influencers för att utöka vår räckvidd. Samarbeten kan introducera vårt varumärke till helt nya marknader. Ja. Jag är upphetsad över de potentiella resultaten av våra idéer. Lektion 17. Utforska hobbyer. Vilken typ av aktiviteter tycker du mest om på din fritid? Jag gillar att måla och experimentera med olika konsttekniker. Det låter underbart kreativt. Vad tycker du om att måla mest? Jag tycker ofta att landskap är inspirerande, även om porträtt också kan vara ganska roliga. Att fånga känslor genom porträtt måste vara en unik utmaning. Verkligen. Jag tycker det är givande när jag kan förmedla en historia genom mitt konstverk. Jag skulle gärna vilja se några av dina bitar någon gång. Jag skulle gärna dela dem. Jag tycker också om att utforska nya stilar. Det är konstens skönhet. Det tillåter oändlig utforskning. Lektion 18. Skapa pizzor. För ytterligare pålägg, vad föredrar du på din pizza? Jag älskar att experimentera med olika ingredienser. Det gör det spännande. Det är sant. När degen har jäst kan vi rulla ut den för kreativitet. Exakt. Vilka är dina favoritpålägg? Jag tycker personligen om en klassisk kombination av pepperoni och svamp. Ett tidlöst val. Jag väljer ofta paprika och oliver. De lägger till en härlig crunch. Ska vi skapa våra skapelser tillsammans? Absolut. Det skulle vara en trevlig upplevelse att tillverka våra pizzor sida vid sida. Låt oss ha en pizzafest snart. Lektion 19. Diskutera erbjudanden. Jag ser fram emot att diskutera affären med dig. Jag också. Låt oss börja med att beskriva våra huvudmål. Det låter klokt. Att definiera våra mål kommer att ge tydlighet. Ja, jag tror att kommunikation är nyckeln till att säkerställa att vi är anpassade. Exakt. Ska vi se över villkoren i avtalet härnäst? Visst, det är viktigt att förstå varje aspekt innan du fortsätter. Jag håller helt med. Finns det några detaljer som du är särskilt bekymrad över? Jag skulle vilja förtydliga tidsplanerna och resultaten för att undvika förvirring. Smart tänkande. Tydlighet på dessa punkter kommer att hjälpa oss att hålla oss på rätt spår. Lektion 20. Förstå jäsning. Jag har lärt mig om alkoholjäsning och dess process. Så intressant. Vad innebär det?
Det händer när jäst eller bakterier bryter ner sockerarterna i vissa vätskor. Fascinerande! Och vad omvandlar de sockerarterna till? De omvandlar sockerarterna främst till alkohol och koldioxid. Så det är den vetenskapliga grunden för hur drycker som öl tillverkas. Exakt. Det är anmärkningsvärt hur vetenskapen spelar en roll i våra dagliga avlat. Jag tänkte aldrig på det sättet. Det gör att mitt vinval känns ganska sofistikerat. Och nu kan du imponera på dina vänner med din nyfunna kunskap. Lektion 21. Säkerställa sekretess. Jag föreslår att vi slutligen tar med en sekretessklausul. Det låter klokt. Skydd av känslig information är avgörande. Absolut. Det skyddar båda parter och främjar förtroende. Vilka specifika detaljer skulle behöva täckas i denna klausul? Vi bör beskriva vad som utgör konfidentiell information och skyldighetens varaktighet. Lysande! Tydlighet i våra avtal kan förhindra framtida missförstånd. Verkligen. Detta säkerställer att proprietär kunskap förblir säker. Jag uppskattar din framsynthet i denna fråga. Allt är en del av att upprätthålla en professionell relation. Lektion 22. Jämställdhetsinitiativ. Har du hört talas om de olika initiativen som syftar till att uppnå jämställdhet? Ja, det är uppmuntrande att se globala insatser fokusera på denna fråga. Verkligen. Framsteg mot jämställdhet är avgörande för samhällsutvecklingen. Jag håller helhjärtat med. Det stärker individer oavsett kön. Exakt. Vissa initiativ fokuserar till och med på utbildning och ekonomiska möjligheter. Det är viktiga komponenter för att driva förändring. Skulle du säga att det är viktigt att öka medvetenheten om dessa insatser? Absolut. Medvetenhet leder till förespråkande, vilket kan forma politiken till det bättre. En enhetlig global röst kan verkligen skapa betydande effekter. Lektion 23. En avkopplande dag. Är du redo för en rolig och avkopplande dag? Jag måste säga, det låter lockande. Vad har du i åtanke? Jag tänkte att vi kunde tillbringa vår dag i parken, kanske njuta av en picknick. En picknick verkligen, vad härligt. Vad ska vi ta med? Jag föreslår smörgåsar, kanske lite frukt och en uppfriskande dryck. Inte jag heller. Jag känner att detta kommer att bli en fantastisk fest. Absolut. Och vi kan också spela några spel. Ja! Vi kan till och med ta med en frisbee eller ett brädspel. Nu, det skulle öka njutningen. Tänk dig, skratt och frisk luft. Lektion 24. En kulinarisk resa. Är det värt att besöka den nya restaurangen? Jag menar, har de god mat? Mina vänner har pratat om sina rätter. Ja, de har en mängd olika alternativ som pasta, sushi och gourmethamburgare. Det låter fantastiskt. Är priserna rimliga? Ganska rimligt, jag försäkrar dig. Plus atmosfären är härlig. Jag kan bara föreställa mig atmosfären. Ska vi ordna ett besök i helgen? Absolut. Jag har hört att deras desserter också är exceptionella. Nu har du min fulla uppmärksamhet. Jag är verkligen fascinerad. Lita på mig, det kommer att bli en kulinarisk resa du inte kommer ångra. Lektion 25. Besökarnas ankomst.
Jag har hört spännande berättelser om det gamla slottet. Borta innan de faktiskt sågs fylldes de första besökarna av skräck på platsen. Verkligen. Ruinerna har en historisk charm, även om det kan verka kusligt. Jag skulle gärna utforska dess hallar och bevittna dess hemligheter. Tänk bara på de historier som väggarna kunde berätta. Jag undrar hur det var under sina glansdagar. Kanske kan vi undersöka legenderna kring det. Det skulle ge ett spännande äventyr. Jag kan redan förutse de historier vi kommer att berätta efter vårt besök. Lektion 26. En sekreterares skrivbord. Har du någonsin tittat på en sekreterares skrivbord? Ja, det har jag. Sekreteraren skriver på ett anteckningsblock och ordnar olika saker. Så som? Tja, det finns kalendrar, klisterlappar och många pennor överallt. Det verkar som en värld av organiserat kaos, eller hur? Absolut. Det är fascinerande hur allt har sin plats, men ändå verkar kaotiskt. Verkligen, det visar skönheten i effektivitet, även i en livlig miljö. Jag antar att det återspeglar personligheten hos personen som arbetar där. Exakt. Varje skrivbord berättar en egen historia, fylld med uppgifter och kreativitet. Lektion 27. Alternativ och val. Har du besökt det nya kaféet i stan? Jag har hört talas om det. De säger att maskinerna har en mängd olika alternativ. Ja, det stämmer. Du kan anpassa allt från styrka till smak. Det låter förtjusande. Vad är ditt favoritval hittills? Jag tycker personligen om en robust espresso med en antydan av karamell. Det låter utsökt. Jag kanske väljer något sötare. Väl, det är bra att höra. De har bakverk som perfekt kompletterar dryckerna. Nu har du övertygat mig. Måste besöka snart. Låt oss ordna ett kaffedatum och utforska deras meny tillsammans. Lektion 28. Jakt på färskvaror. Jag har tänkt besöka bondens marknad. Egentligen letar jag efter färska råvaror. Några förslag? Den lokala marknaden har den bästa sorten, med frukt och grönsaker i överflöd. Det låter lovande. Jag uppskattar färska ingredienser till mina måltider. Du är ute efter en godbit. Det finns också lokala säljare som säljer hemlagade godsaker. Jag skulle gärna utforska dessa alternativ. Är det öppet på helgerna? Ja, varje lördag och söndag. Det väcks till liv. Perfekt! Jag kommer att markera det i min kalender för vårt helgäventyr. Du kommer inte ångra det. Upplevelsen är verkligen härlig. Lektion 29. En tung konversation. Har du funderat på att integrera styrketräning i din rutin? Vad tycker du om det? Jag tycker om att lyfta vikter och göra kroppsviktövningar. Det låter bemyndigande. Jag är intresserad av att bygga styrka. Lita på mig, det är ganska glädjande att se framsteg över tid. Jag skulle definitivt vilja ge det ett försök. Har du några tips? Börja med lättare vikter för att bygga ditt självförtroende innan du går vidare. Det verkar rimligt. Jag ska ta det rådet till hjärtat. Jag ser fram emot att bli din träningspartner. Lektion 30. En hobby dyker upp. Jag har nyligen börjat med en ny hobby.
Får jag fråga vad det är? Jag har börjat fotografera. Det är riktigt kul. Det låter fascinerande. Vad tycker du mest om det? Att fånga ögonblick och känslor är verkligen givande. Jag kan bara föreställa mig glädjen att frysa ett ögonblick i tiden. Det har öppnat mina ögon för skönheten omkring mig. Du borde visa mig några av dina bilder någon gång. Absolut. Jag skulle gärna dela min resa genom linser med dig. Lektion 31. Historiska äventyr. Har du läst om de öar som utforskats av européer? Ja, verkligen. För flera år sedan besöktes öarna av upptäcktsresande under slutet av 1700-talet. Vilken spännande period. De måste ha upplevt anmärkningsvärda äventyr. Absolut. Deras expeditionsberättelser måste fyllas med utmaningar och upptäckter. Jag föreställer mig att landskapen de mötte var hisnande. De omformade verkligen vår förståelse för geografi. Kanske kan vi besöka en historisk plats och spåra deras steg. Vilken fantastisk idé! Jag skulle gärna vilja uppleva historien på egen hand. Låt oss planera ett utforskningsäventyr snart, ska vi? Lektion 32. Medborgarnas nyfikenhet. Har du någonsin funderat på hur våra föräldrar, betraktade som den modiga generationen, hade djärvheten att stå emot oddsen? Det är faktiskt ganska spännande. Deras medborgerliga mod förvånade mig, särskilt med tanke på de utmaningar de stod inför. Jag undrar ofta vad som motiverade dem. Var det ren beslutsamhet eller kanske en känsla av plikt? Jag tror att det var en blandning av båda, tillsammans med en djup förståelse för deras rättigheter och skyldigheter. Ganska så. De klagade inte bara. De sökte aktivt förändring och hävdade sina röster i ett samhälle som ofta tystade dem. Exakt! Deras försiktighet spelade en avgörande roll och säkerställde att deras handlingar var beräknade och avsiktliga. Det måste ha varit skrämmande men ändå spännande för dem. Visste du att många av dem fick allvarliga konsekvenser? Ja, jag har läst om de uppoffringar de gjort. Deras motståndskraft är en inspiration för vår generation. Det är det verkligen. Ibland känner jag vikten av det arvet på mina axlar. Hur kan vi efterlikna deras mod idag? Lektion 33. Alamo-beslutet. Har du någonsin undrat hur det kändes att vara på en plats under belägring som Alamo? Jag kan bara föreställa mig spänningen. Bowie var tvungen att ta ett riktigt tufft beslut. Verkligen. Hans order var ganska tydliga. Lämna San Antonio och förstöra Alamo. Vilket dilemma. Det var antingen följa order eller möta konsekvenserna av olydnad. Exakt. Kan du föreställa dig de diskussioner han måste ha haft med sina män? Jag kan föreställa mig dem. Ska vi verkligen överge denna historiska plats eller stå fast? Ja, och trycket måste ha varit enormt. De hade en så stark känsla av lojalitet. Lojalitet, verkligen. Men övervägde de också de strategiska konsekvenserna? Absolut. Att lämna Alamo intakt kunde ha samlat mer stöd. Lektion 34. Italienska läckerheter. Föredrar du italiensk mat lika mycket som jag? Italiensk mat är verkligen härlig. Finns det några bra italienska restauranger här? Det finns en som jag absolut älskar. Den serverar den mest utsökta pastan. Det låter underbart. Är det platsen med den charmiga atmosfären?
Ja, stämningen är härlig och servitören är också ganska underhållande. Jag uppskattar ett gott sinne för humor med min måltid. Så, vad är din favoriträtt? Jag är delvis besatt av deras lasagne. Det är ostliknande perfektion. Jag måste prova det. Jag tenderar att luta mig mot pizza. Serverar de det färskt? Ganska. Den är gjord från grunden och har den perfekta krispigheten. Lektion 35. Transportalternativ. Har du funderat på hur bekvämt det kan vara att köra runt i staden? Det kan verkligen vara bekvämt. Men kollektivtrafik är också tillgänglig. Det är sant. Bussarna är ganska effektiva och sparar mycket tid. Dessutom minskar det stressen med parkering, vilket kan vara ganska svårt. Exakt. Jag föredrar att inte ta itu med besväret med att hitta en parkeringsplats. Kollektivtrafik kan också vara ett bra sätt att träffa intressanta människor. Verkligen. Du kan lära dig fascinerande historier från andra pendlare. Och det sparar pengar. Gaspriserna kan vara upprörande nu för tiden. Du har helt rätt. Jag kanske bara utforskar busslinjerna snart.